Så, då är det så att vi ska köra igång en video från Ung Filosofi som hälsar via den om sina aktiviteter som start. Det bästa med filosofi är att allting tas seriöst. Du kan ställa vilken fråga som helst om vilket ämne. Allting kan undersökas. I stort sett alla aspekter av ens verklighet handlar om filosofi på ett eller annat sätt. Eller kan bli filosofi. Eller gömmer stora filosofiska avgrunder. Och man kan nog inte leva som människa utan att på något sätt förhålla sig till de här problemen. Ung filosofi är en chans för deltagarna att få ställa frågor som de kanske inte skulle få ställa i andra situationer. Och idén är att tänka noga, att lyssna på varandra, att formulera argument och fördjupa frågor. Det kan vara frågor som, är det någonsin rätt med en diktator som lärarna i skolan inte vill besvara? Det handlar om rättvisa. Varför får man inte slå tillbaka? Varför måste man göra som vuxna säger? Eller frågor som föräldrar och kompisar kanske inte riktigt kan besvara heller. Men som man tillsammans med de andra deltagarna så kan man närma sig ett svar på frågorna. Och hitta saker som man kanske inte visste att man faktiskt visste. De frågorna som är filosofiska frågor är lika relevanta för någon som är 7 och någon som är 77. Vi ska få höra mer om förbundet Unga forskare som verkar för att utveckla ungas intresse för naturvetenskap och teknik. Så Max ska presentera det nu. Så välkommen Max. Hallå. Ja, jag hörs. Vad bra. Yes. Precis som jag blev presenterad så heter jag Max och jag kommer från Unga forskare. Vi är ett ideellt ungdomsförbund som främjar för att öka intresset och engagemanget för naturvetenskap, teknik och matematik bland unga. Vi har funnits ända sedan 1977, vilket betyder att vi firar 40 år i år. Vilket är lite roligt, för det betyder att förbundet är nästan dubbelt så gammalt som mig. Så vi står som sagt för att främja intresset och nyfikenhet för naturvetenskap, teknik och matematik bland unga. Och vi vill att det ska ha en självklar plats i samhället. Att man ska få tycka om de här ämnena. Och att man ska få möjlighet att utvecklas. Det gör vi genom att stödja en massa medlemsföreningar som vi har. Det kan vara allt från en liten skolförening som sysslar med experiment efter skolan till en stor sektion på en högskola. Totalt så har vi ungefär 5000 medlemmar just nu och vi ökar varje år. Ja, så förutom de här stöden som vi ger till föreningarna så har vi även en del verksamheter. Verksamheterna drivs helt och hållet utav ideella, som mig och Jonathan som är med mig här idag. Vi jobbar på fritiden för att lyfta vårt syfte. Vi har en rad olika verksamheter. Idag så är vi nog bäst på högstadiet och gymnasiet, men vi jobbar jättehårt på att även komma ner längre ner i åldrarna. Så jag tänkte bara lite kort presentera våra allra största verksamheter. Ska vi se? Yes. Så den första jag tänkte prata lite grann om är Gnistan, som är lite uppdelad i två delar kan man säga. Den ena delen är Gnistan Challenge, där högstadieelever får tävla inom ett aktuellt, genom att göra ett projekt inom ett aktuellt ämne som till exempel smart cities,
möten, förhållningsfrågor och andra problem som samhället står inför idag. Bilden som jag är med här är taget här utanför Tekniska museet i förrgår. Då vi hade tävlingen för de runt Stockholmsområdet. Den andra delen av Gnistan är forskningsklubbar som man kan starta på sin skola. Där vi hjälper till med material på olika labbar och experiment och så man kan göra. Och hjälper dem med att få någon rolig aktivitet. På högstadiet så erbjuder vi även sommarforskarskolor. Där elever som har gått ut 8, 9 och även 1 på gymnasiet får delta och labba med andra som också tycker att det är roligt med naturvetenskap. Det är inte bara kemilabbar som det kanske ser ut på bilden utan det är även teknik, fysik och biologi. Då man under sommarlovet på 2 veckor får en handledare från universitetet och tillsammans med andra som är lika gamla som en så får man jobba med små problem och andra saker genom att labba, gå på föreläsningar, diskutera och göra andra roliga saker. På gymnasiet så har vi också en del verksamheter. Den största är utställningen Unga forskare, som också är det som kanske jag och Jonathan kan allra bäst. Eftersom vi jobbar i den verksamhetsgruppen. Utställningen är Sveriges största tävling och vetenskapsmässa för unga. Och varje år så får gymnasieelever ställa ut med olika projekt. Och de 55 bästa projekten kommer hela vägen hit till Stockholm. Också här på Tekniska museet faktiskt. Och ställer ut för allmänheten och berättar om sina projekt. Så det är ett tips som jag vill skicka med. Även om man inte går på gymnasiet så kan man komma och besöka. Och då är det 21 eller 22 mars som man kan komma och titta på alla fantastiska projekt som de här gymnasieeleverna har gjort. Förutom att det är, som jag sa, en mässa så är det också en tävling. Så vi skickar några av de här projekten som representanter för Sverige över hela världen. Priserna har ett värde på ungefär 500 000 kronor. Och vi skickar folk både till Schweiz, Kina, USA och London bland annat. Och den allra sista som jag tänkte nämna är en verksamhet som vi kallar för SIUS. Eller Stockholm International Youth Science Seminar. Då bjuder vi in 25 av världens främsta unga forskare som får komma hit till Stockholm under Nobelveckan, det vill säga väldigt snart, och presentera sina arbeten för ungdomar. Och de får även delta i olika Nobelfestligheter. Yes, vi gör en himla massa andra mindre projekt och verksamheter också. Så för att få mer information om det så kan ni gå in på vår hemsida, ungaforskare.se. För det allra senaste så har vi även en Facebook-sida som vi uppdaterar ganska så ofta i varje fall. Och det går även bra att komma och prata med mig och Jonathan som står här utanför ifall ni undrar något särskilt. Tack för att ni lyssnade. Tack. Jag vet inte, är det någon som har någon fråga nu rakt av direkt? Här har vi en fråga. Kan du upprepa frågan eftersom micken inte är fram här? Eftersom det nämndes att det var högre
åldrar, men att man även fokuserar då på om det görs något speciellt då, även för de yngre, för att locka den åldern. Vad gör du där? Ja, som sagt, vi har även lite grejer för yngre. Då är det framförallt att vi kan medverka vid olika familjedagar, experimentdagar, typ så här på Tekniska museet kan det vara, eller i andra städer. Vi jobbar även aktivt för att få ner den här idén med att starta små vetenskapsklubbar, både lokalt och på skolor, även ner i mellanstadiet och i lågstadiet, för att kunna bidra med små experiment som är på liksom lagom nivå, men även hjälp på andra sätt att få, ja, men få uttrycka sitt intresse och få utvecklas inom naturvetenskap. Hoppas det besvarar frågan. Spännande, tack. Och som sagt, de finns ju kvar här utanför sen om ni har fler frågor efteråt då. Så tack Max för att du var med och presenterade. Tack. Så, då går vi vidare till nästa. Vi ska föra lite om FIA och NEO som är olika grupper för att stärka tron på sina egna resurser och personligheter och möjlighet att träffa nya vänner i de här sammanhangen och göra olika aktiviteter. Så mer om de här aktiviteterna, vad som görs i de här grupperna för särbegåvade ska Andreas berätta mer. Så välkommen Andreas. Tack så mycket. Hej. Jag ska berätta lite grann om FIA och NEO. Jag själv är engagerad i FIA-projektet. Det står för fri, intelligent och annorlunda. Det här startade vi upp för att vi såg att det var en väldigt stor koncentration runt omkring pojkar. Och då tänkte vi att det är väldigt många tjejer som inte blir sedda inom särbegåvning. Och då ville vi skapa en plattform för att låta de här tjejerna få ett större utrymme. Och det blev då starten till FIA. Det har fått som en spin-off-effekt NEO, som är samma sak fast för pojkar. FIA är då enkelt uttryckt, om man definierar sig som flicka och är mellan 10 och 14. Inte benhårt på datumet där med åldern. Och samma sak NEO, om man definierar sig som pojke och mellan 10 och 14. Samma sak där med hur benhårt det är med åldern. Ja, precis det som jag sagt. Medlemskap i det här. Om man är medlem i Filurum eller GCP så kan man direkt då, så att säga, bli medlem. Och då kontaktar man bara de personer som är kontaktpersoner på Facebook. För FIA så är det Petra Kranz Lindgren och Pia Ren som kontaktas. Är man inte medlem i vare sig Filurum eller GCP så kan man kontakta de här personerna och då får man liksom skrifta lite grann fram och tillbaka för att få ett medlemskap. För NEO så gäller det här Gunilla Gerland och Sara Holst. Det finns två personer till som är administratörer. De har vi inte fått med på den här sliden tyvärr. Men hittar man till NEO-gruppen eller de här två personerna så kan man bli guidad vidare. Ja, syfte med det här. Skapa en yta att mötas på, träffas, att få vara och få ta plats. Ska vi se hur sliden ligger här. Grejer som vi har gjort. I FIA-projektet så har vi bland annat haft brasiliansk jiu-jitsu att prova på. Kombinerat med en spelträff. Det har varit filosofistunder. Det har varit spelträffar med kortspel, det har varit strategispel. Ja, snart sagt allt som går att tänka sig. Det här är också så att de som engagerar som föräldrar är de som driver det. Så att har man någonting, ett projekt som man vill köra, som man tycker att det här verkar jättekul att göra. Kollar man intresset, utför det här sen. Att man kör det tillsammans. Och det har varit, ja, FIA-gruppen har varit på Klätterverket, till exempel. Som sagt, alla förslag är välkomna. Det har varit en väldig bredd i det som görs. Här är bilder från extremfabriken i Järfälla. Där har vi haft någon träff där har varit, jag tror att både FIA och NEO har varit där. Det har varit en fladdermus
exkursion, tror jag det heter, med Neo. Den bilden här nere på Cupcakes, det var den första FIA-träffen. Då var vi ute på Ekerö, hade lånat en hemkunskapssal på en skola och bakat cupcakes. Jag tror att det var 28 tjejer som var där och bakat cupcakes tillsammans. Neo startade på samma sätt. De träffades också ett gäng, för det var många killar som sa jag vill också baka cupcakes. Och så kördes den träff med Neo där det bakades cupcakes. Men som sagt, är man med där och vill få någonting, liksom att göra något, så engagera sig och driva det, så händer det. Här är de två olika Facebookgrupperna. Och som sagt, är man medlem i GCP eller i Filurum så är man så att säga direkt kvalificerad. I annat fall kontakta administratörerna, det måste man göra här också. Men kontakta administratörerna, skrifta fram och tillbaka och så kan man få ett medlemskap. Och där var sliden slut. Är det några frågor på det här? Där uppe har vi en. Var? Micke på väg till dig. Vi behöver ta upp ljudet också för kameran så att du får en mic här nu. Tack. Jag hörde frågan. Geografiskt var frågan, va? Ja, det har varit Stockholm som har varit starten. Absolut fritt att ta upp i andra delar av landet. Vi har pratat om att försöka göra en träff då externt i någon annan stad för att dra igång det, att åka dit och så att säga ha träffen där för att bjuda in ifrån en annan stad. Men det handlar om det föräldraengagemang som vi lägger. Det handlar om vad, i mitt fall, jag har en son och två döttrar. Är de på för det här, vill göra det eller vill de inte göra det? Så där landar mitt engagemang. Om jag har tre barn hemma som inte vill gå på träffen så kommer inte jag lägga ner lika mycket på den som om barnen vill gå. Så att det är det vi gör det till. Och det kommer förhoppningsvis att bli så att vi drar igång en träff som är externt. Jag vet att till träffarna i Stockholm så har det åkt folk från Uppsala, från Västerås och någon från Norrköping. Så att det är fritt att delta varifrån som helst. Och självklart fritt att starta upp var som helst. Är det några fler frågor på detta? Nej, såg inte ut att vara det nu. Och vi har fått lite tips om var man kan hitta er. Men om man har fler frågor eller glömmer bort vart det här finns mer info. Du kommer finnas kvar här under eftermiddagen, eller hur, Andreas? Jag finns här hela dagen. Hugg tag i mig om det är någonting ni vill fråga om där. Så tack så mycket för det. Så får ni hugga Andreas om det dyker upp frågor senare under dagen. Så då tackar vi för information om FIA och Neo och ska gå vidare till kemiklubben nu. Och det är Sven Håmöller som är här och ska ta över efter Andreas och berätta mer om klubben som träffas på Stockholms universitet där barn får möjlighet att lära sig mer om kemi bland annat. Så välkommen Sven, ordet är ditt. Ja, hej. Jätteroligt att se så många människor här. Och det roligaste av allt som finns är ju kemi. Och det startas på initiativ av Anne Smith som också är här. Och kanske allra mest hennes son, 6 år gammal, som blev intresserad på tomtidsexperiment tror jag. Hon började intressera sig för kemi, periodiska systemet och så vidare. Och då frågade hon om inte jag kunde göra någonting för barnen där. De hade haft någonting, det var inom Mensa då. De hade haft en matematikklubb där de fick olika kluriga frågor som är svårare än vad man har i skolundervisningen. Men de var mycket intresserade av kemi och då startade vi det här förra hösten. Har haft den 7 gånger tror jag nu. Så träffas vi en kväll i månaden och här är initiativtagaren, snäckan då här. Inlade en liten rolig grej här. Så, så att vi träffas på Stockholms universitet, det i sig kan ju vara kul att vara där. 3-4 gånger i terminen och det är jag som pratar. Ja. Och vi har en Nils-Erik Nylund, han jobbar på
kemilärarnas resurscentrum som hjälper skolor att, och kemilärare på skolan att ha bra saker, särskilt experiment. Så han brukar komma och göra några kemiska experiment. Vi hade i våras hade vi en mycket uppskattad bussutflykt till Sala silvergruva som man ju kan besöka bara på eget initiativ också. Men i alla fall, vi hade ett trevligt besök där. Brukar vara ett par dussin deltagare från 6 till 15 år. De flesta under 12 eller upp till 12. Jag kan säga det är ungefär de som inte har kemi i skolan. Men de börjar ställa sig frågor. Den här snäckan till exempel frågade sin mamma en dag, mamma, vad är D-element? Det är inte många av de vuxna. Vi ska inte ha någon skrivning för er här, men det blir svårt. Det kräver inga förkunskaper, men då är det jag som pratar då, och så pratar jag om olika ämnen. Det kan vara om kvasikristaller och Fibonacci-serier, eller det kan vara om periodiska systemet och så vidare. Och det lägger jag på en nivå ungefär som vi skulle ha på universitetet. Här är några exempel på saker. Jag måste se så jag kan läsa. Det första som sagt, första var hur kom man på periodiska systemet? Hur kan man veta hur atomerna sitter i en molekyl? Det är kristallografi, det är mitt specialområde. Varför enzymer är det viktigaste för liv och hur fungerar de? Hade vi en annan gång, varför är vissa ämnen giftiga? Hur ser proteiner ut? Vad gör de? Hur tillverkas de i cellen? Vi har pratat om radioaktivitet och stabila ämnen. Om vilket grundämne med lägst atomnummer som saknar stabila isotoper. Det vet ni allihopa, det är nummer 43, teknetium. Vad är kvasikristaller och hänger ihop med Fibonacci-serien? Det var ett Nobelpris i kemi för en 5 år sedan ungefär. Och det har jag också forskat på det området. Och har även min då 10-åriga son forskat. Man får säga lite apropå. Han borde varit med i Unga forskare, så han är den manliga individ som är den yngsta i världen på en medarförfattare i en vetenskaplig artikel. När han var 10 år. Det finns ett par tjejer i 9-årsåldern. De ska alltid ha värst tjejerna nu. Så här kan det se ut. Här sitter jag och vi är intresserade ungar och vi håller på med några molekyler här. Så vi har en typ 40 minuter, sen en fikapaus och sen en halvtimme till. Och kanske det allra viktigaste, det är ingen mer, eller hur? Nej, det här är adressen för de som vill skriva av. Och vad som är väldigt viktigt är att man får fråga då hela tiden medan det pågår. Och första gången var ett enormt uppdämt behov. Och jag tror att på den där en och en halv timmen att jag fick 200 frågor. Om man ska föra ett föredrag så här också och berätta om någonting kanske lite småkomplicerat. Periodsystemet och så vidare. Men samtidigt svara på 200 frågor om allt möjligt. Det var en liten utmaning. Och det är viktigt, tycker jag, man har hört det här också förut idag, att man måste ju ta barnen, de här barnen, alla barn, på allvar. Om de frågar till, man kan inte svara, det var en dum fråga, eller det förstår du när du blir lite äldre, eller något sånt där. Utan man måste ta det seriöst, blixtsnabbt komma på svaret, och så ge ett bra svar på 20 sekunder. Och det gick ganska bra, det var bara en fråga som jag inte klarade på första gången. Och då var det en... Vi har pratat om atomer. Man kom på att allting är atomer. Och det var minsta delen. Fast de består av protoner, neutroner och elektroner. Men mer än så behöver man inte kunna. Och då var det en som räckte upp handen. Men kvarkar då? Och då fick jag svara dåligt. Att ja, då får ni starta en fysikklubb om ni vill. Men det går utanför kemi. Och jag kunde inte svara förstås. Men i alla fall, precis som föregående talare vill jag säga att om det är någon som tycker att det här är en kul idé, man kan anmäla sig där
och vara med på det med sina barn. Om man tycker att det fattas till exempel en biologiklubb eller en fysik eller någonting, kom också och prata med oss om hur man liksom startar. Det är helt bara spontant. Samma sak gäller om man känner någon från någon annan stad. Det finns några som reser en bit för att komma hit, men bor man i Göteborg eller Malmö eller sådär, så är det lite långt bort. Men jag tänker att det måste finnas intressen från universiteten och från föräldrarna att ordna sådana här saker på andra orter också. Och det är jättevälkommet, men hör av er i så fall gärna till oss så diskuterar vi de praktiska möjligheterna. Ja, och med det slutar jag här. Tack. Ja, tack så mycket. Tack Sven. Frågor direkt till Sven innan han går av här scenen. Annars så, nej, ingen som räcker upp handen. Det var stort tack för det. Jag har en fråga. Jaha, nu hade vi en fråga innan vi smittade iväg. Här. Jo, jag bara tycker, alltså, atomer, det är så, men alltså, universum, det består ju av atomer det mesta, men atomer, hur skapas de? Jag menar grundämnena, alltså världen, du vet, består, alltså innan Big, alltså världen måste skapas på något sätt, alltså. Och det betyder, varifrån kommer alla grundämnena? Det är konstigt. Ja, ja det är en jättebra fråga. Nu ska vi se om jag klarar den på 20 sekunder då. Vi delar upp dem i lite olika. Från början skapades nästan bara väteatomer. Och sen i stjärnor, då slås de ihop och bildar helium, grundämne nummer 2. Och det är lite extra kul för att just grundämnet helium upptäcktes, hittade man första gången på solen, inte på jorden. Det är en av vetenskapens allra häftigaste triumfer tycker jag. Sen ännu tyngre grundämnen, det kommer i super novor när de har brunnit ut, alltså efter några miljarder år. Och då bildas det järn och silver och guld och alla möjliga sådana här grundämnen som sen har spritts över världen. Så de har vi här. Hur är det med Big Bang? Då får jag svara igen. Det är för svårt för mig, men det är fysik. Men man tror sig ju veta hur det var och hur det var före Big Bang och sådana. Nej. Det är en jättebra fråga. Och jag rekommenderar dig att hänga med på kemiklubben så kan vi prata mer om de här frågorna. Mm. Tack för bra men svår och komplex fråga. Vi hade en till. Ville du fråga någonting också? Okay. Du kunde svara på den stället. Ja, så ni kanske ska hänga på den här klubben tänker jag då och prata mer om det här. Så tack för bra input och tack Sven. Så ska vi gå vidare då och... Då är det Brainpool som vi ska hälsa välkomna. Det är en klubb där man kan mötas för inspiration, precis som vi har hört andra, men med lite annan inriktning till hur man kan skapa brygger mer mot affärsvärlden och få andra infallsvinklar på att skapa möjligheter och inspirerande mot yrkesliv och lite sådana vägar. Så det ska vi höra mer om. Det är Stina Boman Wittich som är här tillsammans med Anna Naukler och Victor Lövfors som ska berätta mer om det här. Så välkomna! Nej, jo, det gjorde det visst. Anna funkar? Ja. Ja. Viktor? Ja. Funkar min? Ja. Ja. Toppen. Innan vi börjar presentationen så ska vi börja med att visa en film som en av våra samarbetspartners har gjort för oss och är tänkt för att få beslutsfattare i Sverige att förstå att det är dags att göra någonting för den här gruppen. Vi vill också visa på kraften i ungdomarna och också visa att det är faktiskt inte så svårt att göra någonting om vi alla hjälps åt. När andra i min ålder kollade på Teletubbies satt jag fastklistrad framför History Channel. Och när vi pratade med varann så sa jag saker som jag trodde att de ville höra. Jag kunde aldrig bli vän med andra barn. Och känslan att inte kunna bli vän bet sig fast. Jag levde i ett förkrossande mörker. Jag låg vaken om nätterna i förtvivlan och hoppades på ett mirakel. Alla människor är lika värda, men vi är olika bra på olika saker. De här ungdomarna har en större förmåga än genomsnittet att hämta in kunskap och de gör det väldigt fort.
Problemet är att de här barnen och ungdomarna under skoltiden, de får ju ingen utmaning. De upplever att de sitter i ett 12 år långt väntrum, vilket leder till understimulans, utanförskap och i många fall psykisk ohälsa. Och det är därför Brainport finns. Det är jättekul, man får så här träffa nya människor, prova nya saker. Vi har Inspiration Club, där vi har intressanta människor som får komma och berätta om vad de tänker och tycker och vad de gör för något och så här möjligheter som finns i framtiden. Egentligen så är jag väl kanske framförallt entreprenör i grunden. Och sen så har jag dragit in på den digitala banan ganska tidigt. Vi vill ju liksom boosta dem med massa bra grejer som inspiration. De ska få kreativa workshops. De ska få liksom ta del av massa olika världar. Fick följa med på en resa tillsammans med handelsministern. Jättestora reformer som är igång. Tror du att de någonsin kommer faktiskt kunna reformera till att bli en liberal republik? Har du någon sån här statistik på hur det ser ut i Saudiarabien just nu? Ja. Om vi då inte har kontroll över de här algoritmerna, då känns det som att då kan de börja springa iväg med oss. Och det är ett nytt lager som liksom lägger sig över det nya samhället. Och sen har vi workshops, när vi får tänka och när vi får utveckla idéer och så vidare. Några andra tänk? Ett, han kanske inte vet bättre. Du strävar efter pengar. Det var Palme som sa... Alla kan väl göra någonting. Brainpool för mig, det är livet här och nu. Det är solen i skallen som jag får öppna upp. Och som jag får sola mig ifrån alla andra skallar. När vi öppnar dem tillsammans. Den energin som gör att jag springer ifrån varje möte. Det är lite min revansch på min skolgång som inte hade så mycket sol. Saker och ting som skolan inte skulle förbereda oss för blir vi förberedda för här. Och utvecklas iväg från den här fyrkantiga institutionen som är skolan. Rätt så fantastiskt. Idag känns det helt annorlunda. En samhörighet med andra som jag inte känt någonsin. År sedan, tillsammans med min kollega Thomas Benz. Vi tänkte att vi har så många bra människor som vill förändra skolan och då tänkte vi att vi kopplar ihop de här ungdomarna med våra nätverk som vi har i näringslivet istället. Och vi har efter 2 år landat i att en community där vi ger unga begåvade utrymme att dela och utveckla stora tankar tillsammans med varandra, med goda förebilder, visionära företag och också delvis akademiska institutioner. Vi vill att Brainpool ska vara ett utrymme där man får delta på sina villkor. Vissa är väldigt aktiva, andra har varit med ganska länge och deltar lite vid sidan om. Men viktigast att alla, oavsett vem man är, att man ska få vara med och känna en samhörighet. Och med mig här idag så har vi det absolut viktigaste som gjort att Brainpool har blivit det har blivit. Och det är två av våra medlemmar. Jag heter Anna och jag är ungdomsambassadör för Brainpool. Och jag har varit med ganska länge, inte från hela vägen från början, men jag har varit med länge och byggt upp och hjälpt till. Och vi har tillsammans här hållit i workshops och så vidare. Och från början så var Brainpool inte riktigt ett ställe för mig att vara social och hitta nya människor som jag kunde vara med. Från början så var det mer så här föreläsningarna och det som jag ville gå på. Men så småningom så fick man sina nya vänner och man fick också det sociala med sig. Ja, och jag är precis som Anna. Jag heter Viktor och jag har precis som Anna varit med ungefär från början och... Jag tycker att ända sedan den första träffen när vi kände hela den här energin som inte bara fanns i våra medlemmar utan också i de samarbetspartners som vi hade, de personer som vi fick träffa från näringslivet och från andra institutioner. Jag kände att den energin var något alldeles speciellt. Så jag har
varit väldigt glad att kunna vara engagerad och ta en aktiv del i Brainpool nu under ett och ett halvt års tid. Och här har vi lite exempel på, mer konkreta exempel på vad vi gör. Ja, till exempel så har vi nu i höstas, som vi såg lite klipp från i den här filmen, haft en workshop med Mikael Ahlström, så heter han, entreprenör och grundare av bland annat företaget Hyper Island, utbildningshemsida och företag. Och där vi pratade om hur framtidens samhälle kommer se ut, lite om vad som kommer hända efter att samhället förändras på grund av artificiell intelligens, till exempel vad och olika saker om hur världen kommer förändras. Ja, och sen så har vi ett annat exempel när vi hade Jason DXT eller Timbuktu på Brentpool. Och då hade vi ett typ 2 timmar långt samtal om problem i samhället som rasism och utanförskap som man kan känna både på grund av att man har annorlunda hudfärg eller för att man inte känner samhörighet för att man kan ha en särskild begåvning. Ja, och sen så har vi till exempel här nere i hörnan. Så det är en magnetkamerascanning av ett hjärta, tror jag. Och det är från när vi var på KS. Så besökte vi en magnetkameraklinik eller på ett ställe där de gjorde med kameror, så fick vi se tekniker som man kunde kolla på hjärtat inifrån. Och andra delar av kroppen också, till exempel skiktröntgen och magnetkamera. Och så fick vi se EKG och ultraljud. Ja, och så har vi också fått möjligheten att vara med och delta i ett event, Nordic Startup Awards, som är en tävling för nystartade företag i Norden som delar ut priser till de bästa nya företagen. Och där så deltog vi och bland annat höll i en panel om artificiell intelligens och var med och deltog i det tillsammans med finalisterna från den här tävlingen. Ska vi se. Så att vi har ungefär en aktivitet i veckan och har ungefär 100-120 medlemmar. Och vi har lite vilka, det som vi har, vi är en ideell förening och vi tar in medlemmar på rekommendation från andra medlemmar, föräldrar, skolpersonal och sen från GCP och Filurum. Vi vänder oss till unga särskilt begåvade som är födda från 2004 och äldre, upp till 1997 har vi nu. Det är inte så att man blir 18 och att man blir utkastad, utan våran medlemsålder växer med åldern på föreningen. Träffar är vuxen och föräldrafria. Vi har alltid väldigt många vuxna som anmäler oss till varje träff som vi har, som försöker komma eller som tycker att det verkar spännande, det här verkar kul och så. Men, så att, det är väl det som vi har som egentligen krav, att man ska kunna delta självständigt på våra aktiviteter. Och vi har lokaler på Hälsingegatan på The Park som också ägs av Micke Ahlström som har den här, som startade Hyper Island. Där har vi kontor och vi får också använda deras lokaler på kvällstid där vi bjuder in goda förebilder. Ibland så besöker vi företag på plats. Den här veckan var vi på Akando. Nästa vecka ska vi ut på det här stora eventet och vi kommer att avsluta med 7 december med Mikael Dahlén. Då ska han testa sina forskningsidéer på oss och så har vi vår stora julavslutning. Det är Brainpool. Och, ja. Har ni några frågor? Inga frågor direkt. Men då, där uppe var en Maria kommentar. Ja. Men det är alltså från 13 år då? Alltså, ja. Kommer ni ändra det här om man har en 11-åring så att man kan komma med? Ja. Eller kommer det liksom vara samma gäng som fortsätter upp? Krävs det någon ny organisation? Ja, men vi tittar på det. Vi har lite på beroende på vad vi gör, vad det är som passar. Just nu så tar vi in från 2004. Det finns tankar på att kanske dra igång en verksamhet som vänder sig från 10 år upp till kanske liksom 14.
Förutom att man är särskilt begåvad så händer också mycket när man blir lite äldre, när man går på gymnasiet eller börjar nian. Så här, socialt sett så är man intresserad av helt olika saker i samhället, fast man kanske är jätteintresserad av kemi eller någonting sånt. Så att det finns planer, och just nu finns vi i Stockholm. Vi har finns planer på att i vår expandera till Göteborg och Malmö. Tack. Får 2005 år komma med nästa år då? Efter vi tar in dem i augusti. Okej. Okay. Då är man välkommen, då alla 2005 är välkomna. Mm. Jag vill fråga om två ting. Är barn med autism nivå 1 välkomna där, och som är högt begåvade, och så är barn som lär svenska, som inte pratar svenska så bra, kan de komma där också? Ja, på fråga 1 så jag är inte så insatt i autism, eller vilket vad som är autism nivå 1 så. Man är välkommen hos oss om man kan vara med självständigt, för att vi har inte de förmågorna så att, eller den kapaciteten att vi kan handleda individuella personer hela tiden. Vi har personer med som säkerligen har någon diagnos, och de är med mycket på våra interna aktiviteter. De kanske inte följer med ut på Nordic Startup Awards där det är massor med ljud och massor med människor och så. Och jag tänker att man får komma och prova och se hur, om man trivs, om man gillar sällskapet och så. Och sen har vi också medlemmar, deltagare som kommer med sin dator och sitter och programmerar i en hörn och liksom får en gemenskap och samhörighet så. Så att jag tror att det är ganska individuellt utifrån person till person beroende på liksom var man är någonstans. Var det svar på frågan? Vänta lite, ska du få micken. Det var bara med barn som inte pratar svenska så bra. Ja, det är nog inget problem. Det är bara att man ska kunna hänga med i det de säger. Man behöver inte säga så mycket, utan man kan ju sitta och bara lyssna. Och då funkar det jättebra. Och sen kan man ta del av det när man känner att man kan. Mm. Flera frågor? Då ska vi här. Är ni intresserade av Brainpool så kan ni nå oss här. Vi finns också kvar och efteråt om ni vill prata med oss. Och sen så skulle jag vilja ge en varm applåd till Viktor och Anna som tog modet att stå här framför Erik idag. Tack allihopa. Jag har en kompletterande fråga bara. Om man går in här, de här intagningsperioderna, det var 4 gånger per år. Ja. Och när är då nästa nu? Det var efter? Den 7 december så har vi en intagning. Kan man vara med sen, då kommer det igång aktiviteter efter årsskiftet. Ja, precis. Ja. Ja, så det blir nästa gång. Så vi har valt att när vi har de här stora träffarna internt på The Park, då bjuder vi in nya medlemmar så man får komma och prova och så, och se vad man tycker, om man tycker om det, ja, trivs. Så ni som är intresserade får vara snabba med en intresseanmälan här då för att hinna med på nästa. Exakt. Nästa intagning, ja. Då låter det som. Men vad spännande. Stort tack ska ni ha för att ni kom hit och berätta. Tack. Så, och då var det den sista delen på det här fritidsaktivitetspasset så att säga. Så att nu har vi en liten paus så att ni får ta lite, röra på er och få ny aktivitet i hjärnan. Vi ska vädra ut lite här, så ni är välkomna tillbaka. Klockan 1 så är det Mona igen som kommer prata mer om begåvning och 2E. Så välkomna tillbaka då. Tack så mycket. Så.